Många andra länder gör kraftfulla satsningar och jag vill att svensk industri och Sverige ska ligga i framkant, att ligga lite före. Och då räcker det inte med att det enskilda bolaget tänker kring de här frågorna, utan då måste vi ha en nationell satsning för att kraftsamla kring det här området. Ja, idag träffades näringsminister Damberg och företrädare från bland annat fordonsindustrin i Göteborg för att diskutera planerna på en nationell testbädd för olika typer av elfordon. Stafettpinnen har nu lämnats över till forskningsinstitutet RISE som har fått i uppdrag att göra en förstudie som ska vara klar innan årsskiftet. Trots att mycket inom satsningen än så länge är ovisst, som exempelvis finansieringen och platsen för testlabbet, applåderar föreningen Gröna Bilister planerna. De har länge velat se en mer hållbar bilism på agendan. De riktiga elbilarna kom ungefär för 5 år sedan och jag menar de här 5 åren har hunnit hända väldigt mycket. Ska vi ha en levande fordonsindustri i Sverige, en konkurrenskraftig fordonsindustri, så måste vi kunna konkurrera med Tyskland och Japan och Kina och Indien som jobbar storsatsar på elektrifiering. Både inom tunga sidan och även lättare fordon.